Med den skillnaden att nu slår vi inte över till ANF och vi låter bli radarn. Istället så flyger vi bara på brytpunkten. Och det här är väl typ ni som var med i navigationsträningen, ni har gjort detta innan. Och det är flyg mot mål, skedesväljare nav, jaktattack på radar, SI på LD och QFE inställt. Man osäkrar och så flyger man till den höjden som gäller. 200 meter till exempel, om det är litet säkerhetsavstånd, vilket det är på våran träningsserver. När det är 2 sekunder till fällning, då börjar avståndsmarkeraren blinka. Och då håller vi in avtryckaren. Och sen så fäller den automatiskt. Alltså för att fråga, skillnaden här är alltså att i förra läget så räknade datorn ut en målpunkt mot en radarpunkt, men här kan vi egentligen bombar själva målpunkten, alltså brytpunkten. Det spelar precis ingen roll vad som finns där. Nej, precis. Och den tidigare där använde vi radarn för att hitta målet. Den förra metoden kräver ju inte att navsystemet är helt precis egentligen. Vi kan ju flyga mot ett eko som ligger lite till vänster, lite till höger eller lite längre fram eller hitom målpunkten. Utan då aktiverar man liksom systemet när man talar om för flygplanet att nu är jag 3 kilometer från målet. Och då börjar den räkna. I det här fallet så går vi bara på brytpunkt. Denna gång kan jag säga att jag ska hålla höjden och nu förstår jag hur jag ska se det. Jag kan säga att jag hängde inte med jättebra, men jag tror jag fattar. Jag är också väldigt trött, så det är nog därför också. Ja, men skedesväljaren på nav, jaktattackväljaren på radar, QFE ska ni redan ha matat in, för vi fortsätter där vi var nämligen. SI på LD, det ska ni också redan ha satt in. Och förhoppningsvis är brytpunkten på rätt plats nu. Och då bara flyger ni mot brytpunkt 2 med och tittar i hadden. Ja, no. Okej. Okay. Shooter ökar farten på vägen. Double tap på vägen. Träff. Bomberfällda. Träff i mål. Ja, jag ligger lite högt, jag behöver justera. Det är 20 kilometer kvar. Running in. Bomber iväg. Mitt i prick. Gott så. Shooter på väg ut. Okej. Okay. Och när Circuit har gjort sitt anfall här så avbryter vi och så tittar vi på tossig bombning. Det är helt tossigt.